för att jag får komma hit och tack också till alla er som är här och lyssnar. Hoppas att ni hör mig bra även om jag är längst bort, även om ni kanske inte ser mig i hela gänget. Hörs det någorlunda? Det gör det, vad bra. Ja, jag ska tala idag om hur man i Sverige under 1600-talet föreställde sig att världen såg ut. Och det här är ju ett ganska stort ämne, får man säga. Men jag ska försöka göra det mer lätthanterligt genom att titta på historiska kartor och specifikt på två stycken kartor som gjordes av Johannes Rudbeckius, biskopen och prästen Johannes Rudbeckius. Fram till för några decennier så var de här kartorna så gott som bortglömda. Och dessutom är de bara två av en handfull av svenska världskartor som finns bevarade från 1600-talet. Det är betydligt mer kartor som finns från 1600-talet som är storskaliga, som föreställer byar, gårdar. Det är kanske material som en del av er är bekanta med. Men just världskartor har vi färre av från Sverige. Så för att förstå de här kartorna och för att förstå hur de framstod för sin samtid så behöver vi försöka placera dem i sitt historiska sammanhang. Dels den politiska kontext som de var en del av, men också framförallt det som jag ska fokusera på idag. Hur de förhöll sig till kartor från andra platser och vilken typ av geografisk och kulturell information som de återspeglar. Vilka enheter av land och vatten trodde man sig att fanns runt omkring sig i världen? Vad var Amerika för någonting och vad var Europa? Och vad var mitt i världen och vad var periferi? Det är inte alltid som man kan lita på en kartbild. Det kan finnas olika politiska eller ideologiska, religiösa anledningar till att man poängterar viss typ av information eller kanske till och med undertrycker annan. Men om man försiktigt kontextualiserar de här föremålen så kan man ändå säga ganska mycket om hur en geografisk kunskap och föreställningsvärld såg ut. 1500- och 1600-talet var också en period när väldigt mycket hände, både vad det gällde vad man kände till om världen och hur man avbildade den från ett europeiskt perspektiv. Då. Upptäcktsresor förde med sig information hem och en hel del skrönor också, ska sägas, om avlägsna platser. Och samtidigt så gjorde tekniska uppfinningar att man kunde både rita mer detaljerade kartor och också tack vare tryckerikonst och graveringskonst att man kunde sprida dem lättare runt om i Europa. Och för Sverige så var ju också 1600-talet en tid av expansion. Och innan vi tar en närmare titt på Rudbeckius kartor så kan det vara en bra idé att få bekanta sig med den här kontexten. Och vad är då smidigare än att använda en karta för att göra det? Det här är Andreas Bureus karta Svecia, Dania et Norvegia som trycktes 1626. Men här är den faktiskt i en något senare variant. 1662 så trycktes den i en holländsk atlas. Och som ni, jag tror att ni kan se så är de gulmarkerade områdena, det är Sverige. Och jag ska försöka ta ut. Så det är dagens, nu ska vi se. Ett ögonblick bara. Alltså. Starten är ett sånt här time-out-program. Det är inte riktigt det vi vill hända. Vi gör ett nytt försök. Här har vi såklart Sverige men även Finland och hela vägen bort till Ladogasjön i dagens Ryssland. Men även delar av Baltikum var svenska vid den här tiden och något som man inte ser på den här kartan men när den trycktes 1662 så var även Skånelandskapen svenska och områden i norra Tyskland också. Det här är faktiskt ett exempel när man inte riktigt kan lita på kartan. De har använt sig av gammal geografisk information och markerat Skånelandskapen som röda danska. Men likväl, vad vi kan se är ju att Sverige var en Östersjömakt och hade expansiva ambitioner också både militärt och politiskt.
är också, den här stormaktstiden är ju också en tid när den svenska statsbyråkratin utvecklades med både myndigheter och utbildningsväsen. Och mitt i det här så befann sig Johannes Rudbeckius. Han var biskop och han var professor. Här har vi honom. Han studerade i Örebro, Strängnäs, Uppsala och sen gjorde han den i den här tiden klassiska bildningsresan till tyska universitet innan han kom tillbaka till Sverige och till Uppsala där han blev professor först i matematik och sen lite senare i hebreiska och i teologi. Det här, han framstår som att han har varit en principfast man och en kyrkans man även i sin roll som professor vid universitetet. Han kom på kant med en av sina kollegor, Johannes Messenius, och det talas om att det kunde gå så vilt till i debatterna där att man till och med blev stenkastning och slagsmål. Och till den milda grad så vilt att kungen Gustav II Adolf till slut fick gripa in och plockade bort Rudbeckius från universitetet och istället så blev han hovpredikant, vilket väl inte var en sämre post, men i alla fall för att lugna ner stämningen lite. Så småningom blev Rudbeckius också biskop i Västerås och där grundade han Sveriges första gymnasium 1623. Han är också känd, och kanske är det så att det är några av er här som känner till honom för det arbete som han gjorde i Västerås stift med bland annat en tidig folkbokföring och utvecklade kyrkoadministrationen där. Han har ju också ganska lätt att förväxla med sin son och sonson. Så jag har gjort ett litet schema här för att förtydliga det. Att vi har dagens huvudperson är Johannes Rudbeckius som i sin tur var far till Olof Rudbeck den äldre. Som var vetenskapsman han också. Han hörde till i Uppsala och upptäckte lymfkörtelsystemet och även skrev Atlantikan, det här mastodontverket där Sverige framställs som den sjunkna kontinenten Atlantis. Även sonen till Olof Rudbeck, så Johannes Rudbeckius sonson, Olof Rudbeck den yngre, var en kartmakare. Han var vetenskapsman han också, men fick stå i lite grann i skuggan av sin far. Vi kommer faktiskt stöta på alla tre efterhand idag. Under sin tid i Uppsala så gjorde Rudbeckius en världskarta för att använda i undervisningen i det privata kollegium som han hade. Det var som en utbildningsinstitution knuten till universitetet men privat, så man kunde få privat undervisning. Och den här kartan som han gjorde då på 1610-talet, den låg i sin tur i grunden för de två världskartor som vi ska titta på idag. Och den första av dem är denna. Den Orbis Terrarium Ruti Pensilio Adumbratus, eller jorden skisserad med en oskicklig penna. Det är ju möjligtvis så att man kan hålla med om det. Det här är en karta som är tryckt i Västerås 1626, men den är alltså baserad på Rudbeckius tidigare karta som han gjort i Uppsala för undervisning. Vad det var nu då? Ja, alltså om man vänder på kartan så tror jag att ni skulle känna igen det ganska väl. Här har vi Nordamerika och Sydamerika. Sen har vi Europa här som framställs som en nästintill en ögrupp, men likväl man kan känna igen Sverige här. Afrikas sydspets är här uppe. Och så har vi Asien. Så vad Rudbeckius har gjort är helt enkelt att han har vänt på kartan. Söder är högst upp. Det här var inte standard vid den här tiden. Standard är de flesta världskartor ser man har norr högst upp i en europeisk tradition. Så på det sättet var den ovanlig, men å andra sidan så finns det också mycket information i den här kartan som samtidens betraktare kunde känna igen. Till exempel den här biten av land, Terra Australis eller Magellanica. Det här är en idé som man förväntade sig att eftersom det fanns gott om land på norra halvklotet så borde det finnas gott om land på södra halvklotet också.
Och faktum är att även om man inte hade hittat Australien, man beskriver den som inkognita, okänd, så placerar man ändå ofta ut det här landområdet på kartor från den här tiden. Och Australien i sig, som upptäcktes av, från europeiskt håll först 1606, och tog ganska lång tid innan det kom in på europeiska kartor, men har ju fått sitt namn från Terra Australis, eller det södra landet. Det var inte bara Rudbeckius som förde in Terra Australis på sin karta, utan det ser vi även från andra kartor från den här tiden. Till exempel den här, som är en av de mer kända världskartorna. Den är vänd åt andra hållet, men vi ser även här ett stort grönt landområde runt. Det är svårt att se vad du pekar. Ja, är det det? Ska vi se? Ja, men jag har en sån här. Här. Så, nu kanske det blir lite bättre. Här helt enkelt. Hela det här stora området är beskrivs som det södra landområdet som inte ännu är känt. Den här kartan, den är gjord av Abraham Ortelius, tryckt i dagens Belgien. Och en av de första världskartorna som blev otroligt inflytelserik. Så småningom så försvann Terra Australis från världsbilden, och kanske kan man säga att den ersattes av Australien. Men man hade i alla fall en förväntning om att det skulle kunna finnas land på södra halvklotet. Och varför inte då rita in det? Om vi återgår till till Rudbeckius karta, så skulle jag också vilja visa upp för er hur, poängtera lite hur han har valt att porträttera Amerika. För att om Terra Australis är ett landområde som man inte kände till, men som man förväntade sig skulle finnas där, så var Amerika fortfarande 1626 ett landområde som var ganska nyupptäckt från europeiskt håll. Och det har man markerat ut. Det är ganska suddigt här, men här står det att det är Amerika eller Nya Indien som upptäcktes av Christopher Columbus 1492. Och det finns gott om platsnamn runt omkring på kartan i övrigt, men inte den här typen av information. Och jag skulle vilja säga att det här är ett ganska typiskt exempel på hur man fortfarande på 1620-talet och faktiskt fortsatt genom 1600-talet fortsatte att försöka fundera, brottas med det faktum att man hade en helt ny kontinent att förhålla sig till. Det kan man faktiskt förstå om man tittar på en medeltida karta och ser vad det måste ha inneburit med upptäckten av Amerika. Det här är en av de mer kända medeltida kartorna som finns kvar idag. Herefordkartan i Herefords katedral i England. En så kallad teokarta där ot utgörs av ett hav som går runt världen och tet av innanhav. Medelhavet ska föreställas vara här, så här har vi Europa, Afrika och Asien här uppe. Och kartbilden är centrerad på Jerusalem. Det finns otroligt mycket information här på kartan som är ganska svårt att se förstås i den här upplösningen. Men det är biblisk information och det är information från samtida reseberättelser och också från antika författare. Men det är svårt att tänka sig hur man rent fysiskt skulle kunna föra in ett landområde på den här kartbilden som inte redan finns inuti, innanför de här världshavet. Efter Columbus upptäckt av Amerika så fick man alltså försöka lösa det här på lite olika sätt. En variant har vi ett exempel på här. Det här är ju definitivt en symbolisk karta. Men det är också, tycker jag, en ganska roligt exempel på en rejält styrmoderlig behandling av Amerika som har fått hamna i hörnet här nere. Så den här kartan som är tryckt 1581. Den kom i en svensk utgåva, den här boken av en tysk kartograf också några år senare. Men här är den i den tyska originalutgåvan. Den är centrerad på Jerusalem fortfarande som på medeltida kartor.
Och vi kan se att Europa, Asien och Afrika har fått varsin tydlig del. Men man har också då valt att föra in ny information. Sen är det förstås så att det fanns också ett väldigt intresse av Amerika och av de här nya landområdena. Och lite som kontrast mot den här kartan som ju framförallt är symbolisk snarare än att man skulle tänka sig att man skulle hitta någonting med dess hjälp. Så har vi den här kartan som en fransk kartograf, eller den främsta franska kartografen på 1600-talet, skulle jag kunna säga. Nicolas Sanson, som är en karta över norra Amerika. Och det finns en hel del intressanta saker här. Till exempel så skulle jag vilja uppmärksamma er på Kalifornien, som har blivit en ö. Och det här är ett väldigt typiskt exempel på hur geografer vid den här tiden arbetade. De använde sig av källor som beskrev förhållandena utan att kanske överhuvudtaget ha varit närheten av det landmassa som de beskrev, samtidigt som de använde sig av reseberättelser. Just idén om Kalifornien som en ö var väldigt långlivad inom kartografin. Det var dels från början en litterär källa, men reseberättelser, resenärer som reste till Amerika tyckte sig se att Kalifornien var en ö. De förväntade sig att se det här eftersom de hade läst om det böcker i förväg. Kanske är det inte så konstigt, men den finns faktiskt kvar fortfarande på 1700-talet. En annan sak som är väldigt markant när man tittar på den här kartan är hur européerna närmade sig det här landområdet. Det skedde med båt och det skedde österifrån. Så vi kan ju se att det är betydligt mer information förstås om de landområden som de kom till först. Men även så att man kan se att när man den information som finns inne i landet följer ofta floderna. För att det är så man har tagit sig fram med båt. Det återspeglar dels vilken information man hade tillgänglig, men det återspeglar också vad man var intresserad av. Till exempel för navigation så behövde man ju faktiskt veta hur kusterna såg ut. Så kan man se att tidiga kartor från Portugal, Spanien som användes för navigation, det är fullt med information längs kusterna och i princip tomt i mitten. Och likadant förstås när det gäller handel. Sen så är det också tyvärr svårt att se, men på den här kartan så finns det utsatt väldigt litet Nouvelle Suède. För 1650 så hade Sverige fortfarande en koloni i Amerika, Nya Sverige vid Delaware-flodens mynning. Bara 5 år senare skulle man förlora den till holländarna, men just här så har man förevigat den lilla biten av information på kartan. Det är också så att den information som finns på den här kartan är en blandning av en mängd olika källor av europeiska resenärer och geografer, men också av den lokala befolkningen, de indianska stammar som man kom i kontakt med. Där kan man se att det är information som ibland lever kvar till idag, vissa namn, men också som där man parallellt har bytt mellan ett indianskt namn och ett europeiskt. Och nu är det förstås så att om vi jämför den här kartan med Rudbeckius väldigt skissartade karta så är det ju väldigt lite av den här informationen som syns på hans karta. Men jag skulle ändå säga att hans kommentar om att Amerika upptäcktes 1492, att han för in det på kartan, är ändå återspeglar det här intresset och bryderiet som det innebar med upptäcktsresorna, även för en svensk professors världsbild vid den här tiden. Vi ska ta en titt på hans andra karta, som är den här. Jag ska visa en lite bättre bild på själva kartbilden, men bara för att ge en känsla av att den här kartan är dels kartbilden, men också en rejäl kronologisk tabell över världshistorien från Adam och Eva och fram till samtiden på 1640-talet när den här kartan togs. En vild blandning av biblisk historia och andra typer av källor, både från antiken och från samtiden. Den är ungefär 3 meter lång, den här kartan, men själva
hela kartan och kronologin, men själva kartan är ungefär 25 cm, så betydligt mindre. Den finns i två exemplar, ett som är i Uppsala, i Uppsala universitetsbibliotek, och ett i Västerås. Den hittades 1941, invigt i en bibel. Man skulle göra en utställning om 1600-talets biblar, öppnade en, och där fanns den här kartan. Och faktum är att den andra kartan, den första som jag visade från 1626, den finns bara i ett exemplar i Västerås. Den hittade man också i en bibel, 1971 invigt. Men det här gör ju att det faktum att de är ganska nyligen som man har upptäckt de här biblarna, gör att, eller de här kartorna, så gör att de har blandats ihop i tidigare forskning ganska mycket. Så att det finns lite skilda uppgifter om dem. Och bland annat så har det varit en vanlig uppfattning att de faktiskt är kopior av varandra. Men om vi tittar närmare så ska jag väl säga att det är de inte. Vi känner igen perspektivet med att man har vänt och satt söder högst upp på kartan istället för längst ner. Men Europa återfinner vi här borta i hörnet. Afrika här. Asien, och sen har vi norra Amerika. Man återigen ser en kommentar om att det är upptäckt av Christopher Columbus. Och södra Amerika här då. Hur kommer det här sig? Jo, det är inte helt klart, men jag skulle vilja säga att jag tror att orsaken bakom att man har orienterat kartan på det här sättet är att man har följt antika källor och gjort Kanarieöarna till nollmeridianen. För medan vi idag är vana vid att nollmeridianen går genom Greenwich i England, så, och därigenom ritar upp longituder och latituder över världen, så var det på 1600-talet inte alls självklart var man skulle dra den här nollmeridianen och börja räkna longituderna. Det fanns olika idéer som cirkulerade. 1884 bestämde man sig för Greenwich slutligen. Det fanns också en idé ett tag att man skulle ha Stockholm och det gamla observatoriet här som nollmeridian. Men Rudbeckius har valt Kanarieöarna. De ligger här. Och de är både 0 grader och 360 grader. Och sen från dem har han liksom vecklat ut världen hitåt. Det finns samma tendens på den tidigare kartan från 1626. Men där har han bara markerat att de är både 0 och 360. Men här har han till och med låtit det vara som det som orienterar hela kartan. Kan man fråga sig om det här är ett sätt att marginalisera Europa, att placera det i ett hörn, att poängtera att Europa och hemtrakten inte är viktig? Det skulle jag inte vilja säga att det är. Om man tittar på den kronologin, världshistorien som finns till det här, så är det ganska uppenbart att man är väldigt intresserad av hemlandet och också av de andra europeiska grannländerna. Utan snarare handlar det här om hur man värderar geografisk kunskap och att man har gett den ptolemaiska världsbilden, den antika världsbilden, styra, även om man har fört in nya upptäckter. Jag har ju nämnt att kartorna användes i undervisningen. Och vad kan vi veta om hur den kan ha sett ut då? Ja, tyvärr inte så jättemycket, men från skolinstruktioner, både för de skilda gymnasierna och skolorna runt omkring i Sverige under 1600-talet, men även från nationella instruktioner, så vet vi att man lärde ut i geografi och att man uppmuntrade lärarna att de skulle göra det både genom texter och genom att titta på kartor. Och det här är ett tvärsnitt av den anatomiska teatern i Uppsala, som ju faktiskt då ritades av Olof Rudbeck den äldre, så Johannes Rudbeckius son. Och här, om man tittar riktigt noga, så kan man se att det i den här lokalen finns kartor. Och det här är definitivt en världskarta. De två västra och östra hemisfärerna ser man på kartan här. Andra stora kartor. Och vi vet från kommentarer, referenser i brev, att professorn i matematik undervisade studenterna i geografi i den här lokalen och med hjälp av de här kartorna.
Det var däremot inte bara i matematik som man undervisade i geografi, utan geografi var också ett hjälpämne till historia. Och det förklarar varför man väljer att kombinera en karta och en världshistoria. Man tänkte sig att geografin skulle vara underlätta för att förstå de historiska skeendena. Utan att en kunskap om hur världen såg ut så kunde man inte förstå vad som hade hänt. Man pratade om att geografin och kronologin var historiens två ögon. En ganska fin metafor. Så med den vetskapen att de här kartorna användes i undervisning så kan man tänka sig att det var inte det viktigaste att de skulle föra in så mycket information som möjligt, för att de användes tillsammans med andra kartor och kartor från skilda delar av Europa. Utan vad man istället ville göra här var att illustrera vissa specifika saker. Och då frågar man sig ju var det här, det faktum att kartorna är vända upp och ner, var det kommer ifrån. Och vad som var poängen med det. Vi har ju sett några exempel på andra kartor som var orienterade med norr högst upp på kartan. Och det var ju som sagt också det som var standard. Om man tittar på till exempel Lantmäteriets instruktionsbrev, så poängterar de faktiskt där så småningom att man ska orientera kartorna så att de har norr högst upp. Även om inte alla följde det, så var det modellen. Å andra sidan så finns det också andra exempel på att man kunde leka med perspektiv. Eller till och med hade andra perspektiv som standard. Jag ska ge två exempel från det. Den första är en arabisk världskarta från 1100-talet. Så betydligt tidigare. Men Mohammed al-Idrisi, som kom från Marocko och som var en otroligt inflytelserik arabisk geograf. Han var en trendsättare för kartografi inom arabvärlden ända fram till 1600-talet. På hans världskarta så ser vi återigen, det här är alltså Afrika som också är gjort faktiskt på antika förebilder, den här typen av porträttering av Afrika. Man ser Europa här nere i hörnet och så har vi Asien här, arabiska halvön. Och sen fanns det också andra som lekte med perspektiven och gjorde allegoriska framställningar i världen. Kartan till höger är en blandning av den grekiske färgkaren Karon och Östersjön. Och här är, tror jag nästan jag måste... Här är Luleå. Och här någonstans ligger väl Malmö. Så han har först och främst vänt på Östersjön och sen då också kommit på att den ju faktiskt då liknar färgkaren Karon. Och det här är Johannes Rudbeckius sonson, Olof Rudbeck den yngre, som har gjort den här kartan. Vilken ålder hade han då? Ursäkta? Vilken ålder hade han då när han gjorde den där? Ja, 1701. Så han är väl, är han kanske 40? Alltså han är vuxen i alla fall. Vuxen, ja. Ja, absolut. Ja. Men det här är ju en allegorisk framställning. Den försöker säga någonting om hur kopplar ihop både historia och geografi. Så det finns alltså både exempel på att man kan leka med geografiska perspektiv och men ändå på att det här inte är standard. Men varför gjorde Rudbeckius så här? Ja, han ger faktiskt själv en anledning till det här. På texten som följer med kartan från 1643 så skriver han att man bör inte förundra sig över att denna karta är placerad på ett sätt som är avvikande från det allmänna bruket, då den så ordnad uppvisar jorden och de enskilda platsernas belägenhet för att de bättre ska uppfattas av oss nordbor. Och sen så går han vidare och refererar till andra geografer faktiskt. Och hur tänker han sig att det här skulle vara bättre för oss nordbor då? Ja, det kan vi ju inte vara riktigt säkra på, men jag tror att man ska tänka sig att han ser det som att nordbon står högst upp på jordklotet och tittar ut över världen. Och om man tänker sig att kartan inte sitter uppe på väggen utan ligger framför fötterna på en, ja då sprids den ju ut
framför fötterna på ett sätt att det faktiskt blir från nordbons perspektiv. Samtidigt så skulle jag också säga att han här skriver in sig i en, ja, var en populär tradition vid den här tiden i den expansiva stormakten Sverige som gärna ville hävda sig i närområdet och där man gärna framhävde Sverige och om man kunde Norden och därigenom Sveriges storhet. Så att poängtera att det här är ett nordiskt perspektiv därigenom ett svenskt perspektiv låg helt i linje med politiska strömningar vid den här tiden. Och jag tror att det är på samma sätt som man ska se hans sonsons karta som är gjord något senare då, men de här kartan över Östersjön som Karon, att den är ett sätt att på något sätt hylla och visa hur det nordliga Sverige har kopplingar med en lång tradition av kunskap och av bildning. Så Rudbeckius kartor är alltså ovanliga men på intet sätt oförklarliga. Och genom att sätta dem i sitt sammanhang så framstår de som mindre aparta. Kartorna byggde på samtida geografisk kunskap samlade från resor och från andra kartor. Och dessutom förhöll de sig på olika sätt till äldre geografisk kunskap då, som till exempel att använda Kanarieöarna som nollmeridianen eller genom att särskilja Amerika som nyupptäckt. Och så har vi också sett hur kartorna användes i geografi- och historieundervisningen. Och på det sättet, där visar de ju själva, poängterar de själva att de passar bra in eftersom de visar på ett nordiskt perspektiv. Men jag skulle nog ändå vilja säga att man kan se att det finns en viss excentrisk kartmakarådra hos Rudbeckius. Kanske samma ådra som fått sonen att jämföra Sverige med den sjunkna kontinenten Atlantis eller då sonsonen med att jämföra Östersjön med Karon. För att den här kartan som jag tänkte avsluta med, den är också gjord av Johannes Rudbeckius och den gjorde han 1615 och den föreställer den ryska staden Pskov och svenskarnas belägring av den här staden. Och vi tittar lite närmare på den så är det ju själva staden här. Och sen har han satt ut riktningar för att man ska kunna orientera sig. Här har vi norr. Här har vi söder. Väster. Och öster. Och det går ju inte riktigt att hävda att nordbor skulle ha lättare att se Pskov söderifrån. Eller vänd på kartan. Faktum är att alla kartor som finns bevarade från Johannes Rudbeckius hand, det är inte jättemånga, men de som finns, de är orienterade med söder uppåt. Jag skulle vilja säga att det framstår som att Rudbeckius karta som trycktes 1643, där infogade man en kommentar om att det här var ett bra perspektiv för att förstå Norden, för att det var politiskt gångbart och också för att förklara att man använde ett annat perspektiv än det som var det vanliga. Men Rudbeckius själv, han verkar faktiskt ha haft en helt egen kompass. Och på det sättet så är de här kartorna som jag tycker har fått en alldeles för undanskymd plats. De visar både på en tidsperiod och hur man föreställer sig världen vid den här tiden, men också på en ganska excentrisk kartmakare. Tack för mig.